spela hockey som jag gillar att spela baklänges, bubbla. Jag gillar ishockey. Jag brukar vara rädd på ishockey. Men alla försöker att kämpa för att kämpa. Och sen man blir vänner och man kämpar varandra. Det är så bra på Angered Arena. Man kan spela det om man vill. Alla kämpar varandra. Man blir ännu bättre. Och sen om man blir stor, man blir ännu bättre. Om man kämpar, man vinner allting. För att om man är duktig och kämpar varandra, man får vänner och grejer. Och det är roligt. Om man är stor, man blir ännu storare och ännu bättre. Hej då!